Att man måste ha hjälm på huvudet när man cyklar, det vet ju alla. Men alla hjälmar skyddar faktiskt inte lika bra. Du kan få upp till 4 gånger bättre skydd mot hjärnskakning om du väljer rätt, visar Testfaktas test. Testfakta har testat 9 olika cykelhjälmar. Både vanliga och sådana som har skydd mot så kallat rotationsvåld, MIPS som tekniken heter. De krav som finns på cykelhjälmar idag säger bara att hjälmen ska dämpa stöten tillräckligt bra vid raka islag. Bara det att det är inte så man ramlar. Det är vanligare att man får en smäll snett, vilket då ger ett rotation på huvudet och på hjärnan där inne. Och det kan ge både hjärnskakning och andra hjärnskador. Det här ska alltså hjälmarna med rotationsskydd skydda bättre mot, eftersom de är konstruerade med ett extra skikt som kan glida i sidled och ta upp en del av kraften. På SP, Sveriges tekniska forskningsinstitut, har vi testat både raka och sneda islag. Hjälmarna sattes på ett provhuvud med mätutrustning inuti som registrerar hur huvudet påverkas. Och när man sedan analyserar mätdatan kan man se hur mycket hjärnvävnaden skulle töjas om det var ett riktigt huvud där inne och hur stor risken för skador är. De här bilderna som forskare på KTH har tagit fram visar belastningen på hjärnan där rött är hög och blå är låg. Spektrahjälmen med MIPS ger låg blå till grön belastning, medan Specialized utan MIPS kommer upp på rött. Hjälmarna med MIPS, ja, de skyddar mycket riktigt bättre mot rotationsvåldet och minskar därför risken för skador. Men alla hjälmar med rotationsskydd funkar heller inte lika bra. Mot vissa islag skyddar Spectra och Giro dubbelt så bra som Scott, även om alla de 3 har MIPS. Och förklaringen till det, ja, det är ju att designen i övrigt också spelar roll. Att en hjälm är dyr betyder heller inte att den skyddar bättre. Dyrast i testet, det är hjälmen från Sweet med MIPS. Den kostar 1900 kronor, men den kommer först på 4:e plats. Bäst i test är istället Giros MIPS-hjälm. Den kostar bara 800, vilket är billigt för en sån här hjälm. Och att den vinner beror på att den både har en mycket bra stötdämpning och ett bra skydd mot rotationsvåld. Hej då!